Welcome to Jurassic Park. Chef for decoration. Let it amuse. No ja fortsätt nu. Chef for decoration, sit kommer jag ihåg. Okej, man måste snurra på den lite så blir det rätt. That's weird. Men det verkar nog som hjälp med stabilitet, I guess. Ja. Ja, operation incoming, the boys. We will hold this line, and we will not falter. Because Rome is order. Rome is power! And out here! Jungle is stronger. And out here, we are Jungle. What the fuck? Fucking sanity level. Tönnä fucking gorillona. On mommien. Oh, lamp off. Lamp off. Lamp off, boy. Hey, they come up. Monster. Monster. Okay, Vikku. Total count. 141. Okei, 180 niin. No, vi fortsätter. Vi fortsätter ännu det där kvar. Vi fortsätter. Hur mycket räknar du ut att vi behöver, Jocke? Jag hörde att du höll på att räkna det. Jag har 22 tick hide där. Allt som jag hittar. På rak arm. På rak dick. Ja, jag har också min, som min andel tick hides spare har jag också. Jag kommer inte ihåg vad det var, men... På rak dick. På rak dick. jag kommer inte ihåg på rak dick nu, men... Ja, nu kommer jag ihåg Jedi Fallen. Perfected medium padding. Hur kan man göra perfect? Vittu, vittua. Vad fittan håller du på med? Va? Va? Du slog mig. Nä, jag slog inte dig. Jag vet inte varför jag fick blod på mig då. Va? Alltså jag nudde dig på sidan här. I don't know. Jag fick blod. What the f...
Det är period, det finns inga blod här, jag säger ingen blod. Period! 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 Kan nog kolla på mappen, så ge en sån här time estimation kommer vi att make it. Ja, det är typ ganska nära då. Okej. Okay. Ja, vi kommer nog make it. Jag tar klicks ifrån. Tar dicks ifrån. Inte vad hemskt dicks är det då, Vicko? Va? Om vi har två dicks ifrån, hemskt dicks är det då? Ja, nog... Ja. Kanske det är mina dicks. Shit, plural! Oh shit, man. Min kodua wielda sina dicks. Ja, det är ju en ny mod där, haven't you heard? Jag menar, det finns ju två hål att penetrera sen, men... Ah, det är ju true. Now you're thinking with portals. Oh shit. Shovel or a pick. In a mine, where a million diamonds shine. We dig, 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 from early on till night. We dig, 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 dig up everything in sight. We dig up diamonds, miles more, 1,000 rubies, sometimes more. But we don't know what we took them for. We dig, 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 dig. I många fall är det inte, nej, men det finns fall det kan vara dessutom. Oh fuck, du håller på, wow! Du håller på att glida på golvet, my son. Nej, jag går nog helt vanligt, jag. Okej. Okay. Are you sure about that? Hoppa lite. Klättra upp, oh my god. This is very special. Very special indeed. Jag tror att det är nästa fel dig. Jag kan rulla away från honom visst. Aj, perkele Vicko! Aaaaah, oh, come on! Don't do this shit to me! Oj, oj. Jag sten tog dock inte någon damage där. Den tog lite. Hahahaha! Charge! Du. Kan du få någon angle här? Fucking lamest ever, fucking lance charge. Man måste bara få den här pointen på dem. What are you doing, Step Reaver? Det var den här. Oh, what the fuck? Ah, my god. But I don't care. Can't believe it! Killed by a bleeding landsman! And a drift in purpose. Fool. And our nipple you cramps. Need to forge a purpose for yourself in this place. Yeah. These bracelets nice. We wear sap, kinky boy. Suppress our true powers. They are designed to make us meet. Oh, fuck. Oh, I ruined. Who is this then? That's not even gonna do, it's fine. Okay, now half in some. I'm behind you. I am right behind you. The fuck, vad är det? Ja, really? Men alltså, det går nog att laga den in i nästa evang, men jag kommer att försöka laga. Oh, fuck! Jag är på vägen upp! No. Ja, jag klättrar resten av vägen. Jag klättrar, jag trodde man har
Hey! Oh! Hello there. Hello there. On your way up? Det var det som vittu jag håll på. Det här hörnet håller på här med vittu jag 30 minuter, 30 minuter kvar. Så jag får den här wedgendy. Ja, just det. Bara flyar around. Om jag dör så dör jag. If I die, I die. 1, 2, 3, 4, 5, oh god, I'm dead. Yeah. Okay. Oh. See you next life. Mm. Okay, jag levde. Va? Du levde? Ja, oh, jag föll ner för en hel cliff med full stamina och jag levde. Arr, fucking fuck! Fitto. Gook. Vad Cloud? Ah, oh, shit. Jaha, just så. Det där var fucking... No, Natasha! Vänta, jag hade nu fallit igen. Natasha! Jag hittade den här. Den här svärdet. Vad är det för någonting? Vad heter det? Torch-svärd heter den. Nej, sorry, inte heter den alls. Kolla på en torch. Papyrus blade. Papers blade. Det är en hel del overhaul mods. Yep. Fucking Witcher 3 music, man, okej. Jesus fucking Christ. Ah, oh, that's hot. Oh, helmet and ball. That's hot. Fucking hell. That's good old fucking shit. Let's go. No niin, nu haja pytiti. The riddle of steel.